kan i ettan. Hur känns det? Det känns jättebra. Jättebra, ja. Ja, han är duktig den här med. Killen där, ja. Han är grym. Nu ska nästa man spela. Han har halv färg. Nej. Nej, han blir vansinnig. Ja. Kommer nästa man. Oj. Oj. Ja. Bra. Ja. Oh, cool. Som den skulle. Nej. Frivolt, ska man inte slå med frivolt på. Nej, det var synd. Kolla på den också. Ja, nu ska vi kolla på den. Ja. Wow, snyggt. Han är grym. Vi grit. Ja, det är bra. Eller vad säger du? Grymma, va? De är grymma. Ja, jag slår upp i uppslagsboken vad det betyder grymt. 14 grader är ute då. Ja. Ja. 14 grader. 14 and a half. Det är härligt väder. Ja, det är det. Aprilväder. Aprilväder. Har du ätit en god bakelse? Nej, var det länge sedan? Ja. Hur länge sedan var det? Kan inte du göra det på skrivdagar? Fika med din mamma. Ja, onsdag är det, ja. Onsdag. Oj, vad är det? Klockan är fika bakelse.